annat fick deltagarna lära sig att le som en popstjärna. Kan ni kolla upp här allihop? Men vad vore Moby utan sin flint och E-Type utan sitt hårsvall? Mycket snyggare. Precis. Det ser så här annars. Det är ju värsta så här, man gör sugglafrissan här. I början av programmet var jag blond, sen har jag varit brunt. Och nu ska jag kanske göra någonting lite emellan. Nej, jag klipper mig inte. Jag är nöjd som det är. Det här behöver flätas om, eller hur? Ja. Ordentligt. Då går vi lite längre bort på gatan, du och jag. Känns tufft, Adam. Men jag tror inte att det sjunker. Det är så spännande. Jag har ju haft ordentligt rakt hår förut. Så det känns jättebra. Ah, tack så mycket. Ja, men det är coolt tycker jag. Vänta, det sitter som hon i The Ring. Och så kommer det för en. Men den här också. Skitbra. This is a good artist. Underbart. Baby, hands that rest on yearning hips, repending. Hurt that's not supposed to show, and tears that fall when no one knows. When you're trying hard to be your best, could you be a little less? Do you know what it feels like for a girl? Do you know what it feels like in this world for a girl? Do you know what it feels like for a girl? What it feels like for a girl? Tack. Cornelia, du gör ju alltid scenen till din privata lilla arena, din egen lilla lekplats på något häftigt sätt. Ofta känns det ibland som att du kanske bygger upp lite staket och stänger utanför oss andra ibland. Men jag tycker det känns häftigt. Mm. Tycker du börjar lite svagt i början av versen och jag blir lite besviken på dig. Sen kommer refrängen och då fattar jag vad det handlar om. Du är som gjord för att sjunga den där refrängen. Skitbra. Ja, Cornelia, se och höra dig sjunga är alltid en skön resa till ett sagoland, girl. Ungefär som umgås med Kirsten och Mita. Tack, tack. Ja, vi i juryn har ju fått ett visst rykte om oss. I varje fall i kvällspressen var vi ska vara så här elaka och hårda. Vi är det. Efter att ha sett dig framträda här ikväll så känner jag att jag har inget annat val än att totalt kapitulera. Wow. Tack. Tack så jättemycket. Härligt. Ja, det var ju bra ord där. Är du nöjd själv? Det dög. Vad sa du? Det dög. Det dög. Ja. Men hur känner du själv? Det känns jättekul att ha publik. Jag har väntat på det här. Ja. Jag såg att du gjorde en liten, det var nästan en liten snubbling där i början. Ja. Ja, det gjorde jag också där uppe, men det var bakom den här skärmen så man såg inte det. Så att vi, ja, det var ju tur för dig. Mm. Du tar inga risker ikväll, du har två skärp. Ja. Det är tryggt, va? Ja, jag vet inte, det ska vara lite macho det här tror jag. Så ja. Du, jag måste höra om det här med Madonna. Är det någon förebild sådär?
Som artist är hon verkligen, ja. Hon är duktig på att hitta rätt personer att jobba med och fantastisk på scen. Ja. Du valde att sitta ner på en stol också? Ja. Man kan inte göra Madonna-låt utan att hitta på något. Liksom. Nej, jag tänkte om det hade gått att man får sitta ner när man sjunger. Ja, ja. Men det där är bara helt olika val. Ja. Men hur kändes det att komma in och ställa sig framför den här stora publiken? Alltså, ja, det är jättekul. Ja. Härligt, Cornelia. Bra! Kommer Angel! Dreams, I kissed your lips a thousand times. I sometimes see you pass outside my door. Hello, is it me you're looking for? I can see it in your eyes. I can see it in your smile. All I ever wanted, and my arms are open wide, 'cause you know just what to say, and you know just what to do, and I wish to tell you so much I love you. Angel, jag har haft väldigt ord med dig också, och jag har undrat när ska du kliva ur den här 40-stilen, och jag tycker att du låg och vägde idag och gjorde det. Du klev ur och började greppa det där med att vara man. Tack för det. Tack så mycket. Ja, tyvärr så kommer dina svagheter fram här. Du har kommit långt i den här tävlingen på utseende och charm, men du är ingen bra sångare. Vi har ju tidigare klagat lite på ditt tempo, att du har svårt att hålla tempo i låtar. Jag måste erkänna, jag var ganska nervös innan du gick upp på scenen nu, men jag tycker du klarar det briljant. Tackar. Angel. Hey. One more to go. Jag tror på dig när du säger I love you i slutet av låten, och det betyder allt. Grattis. Tackar. Ja, hur känner du det? Helt sjukt. Helt sjukt? Helt sjukt, ja. Du, vad tänkte du när du gick omkring här i kulisserna precis när du gick in? Jag trodde jag skulle dö, seriöst alltså. Du var nervös? Ja, Vi lämnar det då. Vi pratar om låtvalet. Hur kommer det sig en Lionel Richie-låt? Bra fråga. Ja. Ja, det var den frågan jag hade, så jag hoppas du svarar på den. För det var ingen kvar sen. Ja, det var bra. Jag kan tänka på den lite. Ja, men den här bonusfrågan någonstans. Ja, bonusfrågan som jag har fått låna från morgonsoffan i Nyhetsmorgon. Men den kostar en del. Spar den, Peter. Ja. Jo, men apropå, för mig är det ju en sån här tryckare. Jag kommer ihåg att jag dansade på fritidsgården Stubben. Nej, ta inte den nu. Ja, förlåt. Det är lite tryckare för mig. Sista chansen. Det du försöker fråga själv, är det för dig? Ja. Det är en tryckare, ja. Ja, det är en tryckare. Ja, jag visste att jag hade det. Ja, det är det. Men du, det här med vad juryn sa och sådär. Hur mycket tar man åt sig när man vet att det är tittarna som bestämmer egentligen? Säg inte ett skit, säger det. Inte ett skit. Ja, hur då? Tack ska du ha, Angel. Bra! Härligt. She's blood, flesh and blood. No tugs, a silicone. She's touch, smell, sight, taste and sound. Some believe that anything should happen. I know where I belong, and
nothing's gonna happen, no. Woo! 'Cause she's so high, high, high above me. She's so lovely, she's so high, high. Like Cleopatra, you're one of us, or Aphrodite. Paul med sitt stora register och sin härligt spännande röst. Du får faktiskt mig att börja gilla musikstil som jag inte har så stor kontakt med. Lite rövigare låtar, rökigare, spännande, gallnare, tystare, smalare, lugnare, finare. Paul, faktum är att du är den enda här inne ikväll som får mig att känna mig lite omodern. Men det är en komplimang. Ja, det kan inte vara någon komplimang för mig att du känner dig modern bredvid mig då. Men Paul, du gör en Tal Backman-låt som också Kurt Nilsson gjorde, vinnaren av Idol i Norge. Och då är frågan, vad tycker jag om att du gör det? Det tycker jag är bra, och jag tycker du gör det bra. Ja, alltså Paul, din scennärvaro är fantastisk. Du leker med kameran, du rör över hela scenen på ett helt grymt sätt. Och det ger mig en fläkt av framtiden. Jag luktar framtiden här, Paul. Så är det här med den här turkapseln som du har haft på dig ända sedan vi började på det här äventyret. Och enda gången du har sett sig utan så har den suttit här på huvudet. Då undrar jag, är det den som har fått att gå vidare? Vad tror du? Mycket möjligt. Det är en del av mig. Okej. Okay. Tror du att det har funkat idag? I hope so. Det tror jag. Gick det bra i där? Oh, nej, jag tabbar mig ju. Det måste alla ha hört. Nej. Det gick bra. Det gick bra. Ja, det hörde ingen som har hört något konstigt här. Du, jag måste fråga dig. Förra veckan när du sjöng i tv så pratade vi om att du sjöng för din dotter. Och då var vi lite osäkra på om hon förstod att pappa var på tv. För hon är ganska liten, och gammal är hon? 10 månader. Ja. Förstod hon? Jag vet faktiskt att hon förstod. För att hon hade tydligen skrikit hela kvällen. Men när jag kom på tv så hade hon blivit knäpptyst och kollat rakt på tvn. Det förstår jag. Tack ska du ha, Paul. Tack. Geraldo! I used to think that I could not go on, and life was nothing but an awful song. If I can see it, then I can be it. If I just believe it, there's nothing to it. I believe I can fly. Oh, I believe I can touch the sky. Think about it every night and day. Spread my wings and fly away. Oh, I believe I can soar. I see me running through that open door. I believe I can fly. If I just spread my wings, I believe I can fly. I thought I saw a man brought to life. He was warm, he came around like he was dignified. He showed me what it was to cry. There's nothing where he used to lie. The conversation has run dry. That's what's going on.
is how I feel. I'm cold and I am shaved, lying naked on the floor. Illusions never changed into something real. I'm wide awake and I can see the perfect sky is torn. You're a little late, I'm already torn. I'm already torn. Stina, det var ett bättre låtval idag det här. En ren och rak poplåt som passar din röst mycket, mycket bättre, enligt min mening. Men du sjunger inte ut och du, jag känner inte känslan i det här. Det räcker inte riktigt för mig. Stina, kommer du ihåg när du gick av scenen innan omröstningen i förra veckan? Då sa jag så till dig, lycka till. Och så sa du, vadå, det menar du inte? Ja, men så nu är det tittarna som bestämmer och vad som helst kan hända. Så det är klart att jag menar det. Och nu står du här. Mycket riktigt och helt, inte helt otippat så presterar du kanske inte den bästa sången av alla idag. Och inte helt otippat så gör du det absolut mest glimrande tv-framträdandet av alla idag. Ja, ja, Stina, jag tycker du leker med kameran ungefär som Paganini spelar på sin fiol. Grymt, fantastiskt. Ni vet inte vem Paganini är, men det doesn't matter. Om inte var Stina... Utav oss, Stina, att vara popstjärna, det handlar om att trollbinda en publik. Och nej, du kanske inte har den bästa rösten i startfältet, men du trollbinder, och det gör du verkligen. Ska bara börja med att säga, det blir något knas på nummer här. Ja, det var det. De som vill rösta på Geraldo ringer 099 414 08. Just. Och ingenting annat. Stina, vad ska man säga? Ja, det kan man fråga sig. Kan inte du säga samma sak som du frågade? David frågade Angel, tror jag. Det har jag tänkt på precis innan man går in och sjunger. För att tänka på en massa saker. Vad är det sista sekunden innan man går in? Okej, nu ska jag köra. Vad är huvudet då? Trilla inte. Nej. Men det gjorde du inte. Nej, inte den här gången. Så det är helt rätt sak att ha i huvudet, Manuel. Mm. Det pratas ju så mycket om dina ögon, framförallt jag. Daniel i juryn har ju pratat om dem lite grann. Vad är det som är så speciellt med dem? Det kanske är svårt själv att svara på, men har du hört det mycket så där i ditt liv? Ja, några gånger har jag nog hört det. Ja, det har gjort det. Bra, då är vi klara med ögonfrågan. Hur tycker du att när du vann ju överväldigande förra veckan, hur tycker du att ditt och mitt snack flöt den gången? Ja, ja. Jag tycker det flöt väldigt. Vad hände? Du blev helt... Ja. Jag ville säga så mycket, men jag fick inte fram något. För du var rädd att hon hade smalt mikrofonen där. Ja, det hade hänt någonting. Hur lång tid tog det innan första ordet kom? Tack Stina, du var jätteduktig. Jag tar i alla fall, ja. Och ni som tycker att Stina är duktig, ni ringer och röstar på 099 414 09. Eller smsar Stina till 72 400. Yes. Been hurt, babe, that ain't no lie. I've seen them all come and go. I remember you told me that he made you believe in no man, no cry. Maybe that's why every little thing I do never seems enough for you. And you don't wanna lose it. Gonna be me. Darren. Darren, vi är här för att hitta en popstjärna. Och tidigare har jag sett dig göra ballader. Du har gjort ett jättebra jobb med ballader.
och jättemycket beröm. Idag gör du upptempo och du gör råpop och du gör det sensationellt bra också. Du är skitbra. Darren, den här dansen, lite keff alltså. Du måste jobba på dansen. Visst, du är bra, men keff dans. Men jag ska säga en sak. You're pop. Darren. När ska du plocka bort tandställningen? I vår eller höst? I vår eller i höst? Ja. Då kommer du bli skitsnygg och livsfarlig för alla konkurrenter. Det måste till och med klä sig, eller hur? Ja, okej. Darren, det märks när du kommer in att du gillar publiken. Det märks att publiken gillar dig. Ja, absolut. Men det gör också att när du ska jobba för kameran att du losar tv-publiken lite grann ibland. Nu tror jag inte att någon kommer att ringa. Jo, jag är mer övertygad idag. Ja. Det känns bra. Det gör det. Ja. Kan du förstå kvällstidningarnas hårda kritik om att juryn är hård? Ja. Ja, de är ju himla hårda mot dig, menar jag. Mot mig? Ja. Ja, de har varit okej mot mig. De har varit snälla mot mig. Skål lite med dig. Är du fortfarande singel? Ja. Okej, det är det. Det är bara en sak som är tråkig och det är att du inte verkar ha några fans här. Nej. Tack, Darin. Tack ska du ha. Tack så mycket. Och tävlat en hel del. Vad har du lärt dig av Idol nu, känner du? Jag har lärt mig att tro på mitt eget uttryck, tror jag. Mm. Ja. Vad tror du? Det är svårt att gissa, jag förstår det, men jag vill ändå ha någon gissning. Hur tror du tittarna har reagerat på dig ikväll? Ingen aning. Jag valde kanske inte den mest kända låten och sådär, så att jag har faktiskt ingen aning. Men jag är ändå nöjd med att jag fick komma hit. Jag är skitglad för det. Ja. Du ångrar inte att du sökte till Idol? Nej, absolut inte. Nej, skönt. Loreen, vad har du lärt dig? Du har ju åkt ut och kommit tillbaka och det har varit jäkla fladdrande. Vad har du lärt dig? Jag vet inte, grymt mycket. Jag är så duktig, så jag har fått lära mig lite grann av alla. Eller? Teknik och allt. Det är skönt att ha dig tillbaka hur som helst. Nu kan jag meddela... Ja. Nu ska jag meddela att telefonslussen är stängd. Det går inte att ringa och inte att smsa. Det är stängt. Ja, Darin. Jag säger som jag sa när vi satt där. Det är synd att du inte har några fans här ikväll. Vad ska du göra i helgen? I helgen? Jag ska vara med familjen. Mm. Det är klart det ska vara med familjen. Ja. Det ska jag också vara. Men du, om du går vidare ikväll, ja. Hur kommer du fira det på något speciellt sätt ikväll då, tror du? Ja, jag ska hem med familj och släkt. Ja, det förstår jag där. Ja. Lycka till! Ja, nu ska vi såklart se hur juryn har gissat. Paul! Det är inte bara din dotter som gillar att se dig på TV. Du sitter säkert. Loreen, juryn var stolt över sitt wildcard. Tittarna verkar ångra att de inte röstar vidare dig på en gång. Du sitter säkert. Darin. Du sitter säkert. Satt han säkert? Ja, satt han säkert. Filip. Juryn var tveksam och det var tittarna också. Du hänger löst, Filip. Cornelia, det tog sig i refrängen, tyckte ju juryn. Som de sa till dig. Och förlåt? Ja, just det. Daniel. Pratar jag lite ordblind så här direkt. Juryn eniga. Och tittarna, du sitter säkert. Härligt! Cornelia! Det tog sig i refrängen, tyckte juryn. Tittarna verkar gilla hela ditt framträdande. Du sitter säkert. Nathalie! Du kan sitta kvar. Ja! Angel! Stina! Den av er som hänger löst är
Angel. Kom ändå. Ja, det är alltså en av er tre som tvingas lämna Idol. Alex, hur känner du i det här läget? Ja, vad ska jag säga? Jag vill ju vara kvar. Ja, det absolut. Förstår jag. Får hoppas på det bästa bara. Filip, vad säger du? Okej, okay, något att tillägga här. Nej, jag håller med Alex, definitivt. Ja, tycker jag. Bra gjort. Angel, yeah. Juryn och tittarna var lite tveksamma idag. Det var de. Men du klarar dig, du kan gå och sätta dig igen, Angel. Filip, tittarna var hårda idag. Alex, du råkar också lite illa ut, det därför du står här. Men oj. Den av er som tyvärr tvingas lämna tävlingen idag, Idol 2004, är Filip. Alex, du får gå och sätta dig. Ja! Du är fortfarande en sån där brorsa som han var väl kramad. Ja. Filip, du har haft det kul ändå, va? Ja, jättekul. Du, det ser man om man kikar på det här. Kolla.